här på bröstet som kommer att starta nu klockan 13. Startar med 1 till och med 3000. Och längst fram vid startlinjen vill vi ha startnummer 1 till och med 200. För många av er så är det här en skön upplevelse, en liten utmaning kanske, men för en del är det också en tävling. Och när det gäller tävlingsmomentet så är vi glada då att ha Isabella Andersson till start VM 7 på maraton i Daegu i Sydkorea för bara någon vecka sedan. Men hon utmanas av många duktiga löperskor också. Jerry Emmero, Luis Viker, Anna von Schenk, Malin Liljestedt, Frida Lundén, Charlotte Karlsson för att nämna några.